Larmrapporten om klimatet och vår framtid på planeten duggar tätt, men istället för att fastna i problemen måste vi börja fokusera på lösningarna. Risken är att folk blir passiva när de tappar hoppet. Ser man inte ljuset i tunneln får man ingen handlingskraft, säger Svante Axelsson på Fossilfritt Sverige. Hur mycket väger du? Testa ditt klimatavtryck här. Tänk dig en stadsmiljö utan buller och föroreningar, med elbilar och elbussar som trafikerar gatorna. Tänk dig att alla dina elektroniska prylar hemma och värmen i huset går på el som du själv har producerat med hjälp av solceller. I ett fossilfritt Sverige är det så vardagen kommer att se ut, och det är inte bara bättre för klimatet, det är också mycket härligare för dig, mig och alla andra. Det menar Svante Axelsson, nationell samordnare för Fossilfritt Sverige. Vi har redan rätt mycket smarta fossilfria lösningar som gör att det faktiskt kommer att vara mycket bekvämare och bättre att bo i det här landet, säger han. Fossilfritt Sverige är ett initiativ för att öka tempot i klimatarbetet och består av 360 företag och kommuner som vill gå fortare fram än staten. Tillsammans backar de upp visionen om att Sverige ska vara en av världens första fossilfria välfärdsländer. Nu ringer klockorna ganska starkt i världen, och mänskligheten drabbas av enorma lidanden om vi inte snabbt minskar utsläppen. Det är ganska korkat för mänskligheten att inte ställa om, framförallt när det finns så bra möjligheter att ställa om. Vi har ju lösningarna, så det är oförståeligt att vi fortfarande står och tvekar när det är ett så enkelt val egentligen, säger Svante Axelsson. Läget är inte kört, han menar att de fakta som presenteras i larmrapporterna behövs. Men det gäller att fokusera på hoppet och lösningarna istället för att bara se problemen och sprida bilden av att det är helt kört. För det är det inte, läget är allvarligt och då tror folk att det krävs allvarliga, svåra och smärtsamma lösningar. Okunskapen om möjligheterna orsakar en onödig fördröjning av att ställa om samhället, men det handlar inte i huvudsak om smärtsamma lösningar. Det handlar om teknikskiften inom flera områden, och tekniken är redan på framtagen. Vi måste bara öka tempot, hur skulle då ett fossilfritt Sverige se ut? Det enkla svaret är att vi byter ut olja, kol och fossil gas mot något annat. Världen badar i energi som vi kan använda. Vi har solen, vågkraft, vindkraft och biobränsle. Framtidens samhälle handlar mycket om att byta energi, men också om att ha smartare teknik, som elbilar. De kommer att komma snabbt som tusan och då behöver vi enormt mycket mindre energi för att förflytta oss än med dagens ineffektiva bilar. Vi pratar mycket om energi, vad kan energibolagen göra här? De kan vara livsstilscoacher och hjälpa till med förändringen, satsningen på solceller är ett klockrent exempel. De kan hjälpa till med laddinfrastrukturen, och underlätta för kunderna att ställa om från elkonsumenter till att bli prokumenter. Energibolagen har oändliga möjligheter att hitta nya tjänster och affärsidéer gentemot hushållen och skulle kunna hjälpa oss alla att göra om våra hus till plushus, som då levererar mer än energi vad som används. Så kan du bidra, hur kan jag som privatperson bidra? Vi ska inte lägga allt ansvar i individens knä, utan det är ett samhällsprojekt på många plan där vi bland annat jobbar för en fossilfri industri och ett fossilfritt trafiksystem. Men alla kan såklart bidra, och det finns mängder av saker man kan göra. Fundera på vad du tycker är roligast att börja med. Om du bor i en stad kan du cykla till jobbet. Du kanske kan äta mer vegetariskt, och om du bor i villa eller radhus kanske det känns spännande med solceller på taket. Om du behöver bil är det kanske dags att slå till på en elbil. Många tycker kanske att det känns krångligt att ändra på sig och ett liv som man tycker funkar och är bekvämt, så är det nog. Men måste det alltid vara som vi lever nu? Är det här mänsklighetens slutstation? Livsstilen förändras ju hela tiden. För mig handlar det mer om utveckling och modernitet, och då känns förändringen som en naturlig utveckling, vilket också kommer att påverka vad vi äter och hur vi förflyttar oss på jorden. Det är det här som är framtiden, ett fossilfritt liv inom en generation. Går det, för varje röst klimatkompenserar Vattenfall den valda åkaren för 10 kg CO2. Rösta och tävla om elskoten Vessla, värde cirka 20 000 kronor, biljetter till alpina VM i Åre och årets landslagsmössa.